Ja, i den sjätte spelminuten tar då Boden ledningen med 1-0. Målskytt är nummer... Ja, i den 24:e spelminuten ökar Boden på till 2-0. Målskytt nummer 33, Oskar Stjernqvist. Ja, i den 46:e spelminuten så ökar Boden på till 3-0. Målskytt nummer 19, Jack Green. Ja, i den 49:e spelminuten så ökar Boden på till 4-0. Målskytt nummer 10, Max Borell. Ja, i den 59:e spelminuten reducerar GMF till 4-1. Målskytt nummer 21, Jimmy Skog. Ja, i den 60:e spelminuten så ökar Boden på till 5-1. Målskytt, den nyss inkomna, nummer 32. Ja, i den 67:e spelminuten ökar Boden på till 6-1. Målskytt nummer 6, Willie Clemens.
Ja, i den 73:e minuten reducerar GMFF till 2-6.